Jag är från Vaggeryd och jag representerar boxningsklubben Vaggeryds BK. Jag har boxat i nästan 10 år. Jag började när jag var 6 år ungefär och jag började elitsatsa när jag var 10 år. Från detta träningsläge tar jag med mig att se på boxning i olika perspektiv, kunna hantera olika situationer från olika motståndare. Och även jag har tagit erfarenhet genom videos från andra boxare, analyserat. Och så tar jag även med mig glädje från mina polare. Mina främsta meriter är mina 7 SM-guld, 5 diplom SM-guld och 2 ungdoms SM-guld. Sedan har jag deltagit på EM och VM och jag har även internationella guld som Olympic Love i Estland som är en stor internationell turnering och Wismar i Tyskland med bra internationellt motstånd.